bloggen. Så. Vid Nös pappa. Ja. Så. Och jag kom hit igår vid 6 kanske. Och så åt vi. Gick ut på en promenad. Och just det. Igår köpte jag ett paket. Alltså ett paket. Och då hade jag igår när jag kom hit så hade jag 7 kvar. Och sen när jag gick ut på promenad då hade jag 4 kvar. Jag tror att jag frågade folk om en typ alltså 5 gånger och jag fick 2. Så det är nice. Sen kom jag hem tidigare. Då började vi kolla på en film. 18 and Still Virgin och sånt där. Och då vid typ hälften av filmen så började den lagga. Eller så här laddas. Och båda låg i sängen. Ingen orkade gå upp. Så vi somnade. Vaknade 4. Konen skulle ner och fixa sig. Men jag somnade igen. Eller jag typ... Och nu är jag trött. Men idag ska jag göra SON. För jag måste bli färdig med den alltså. Och här på blogg.se så här hemsidan står det att någon Emma får svininfluensan. Men alltså jag tror liksom alltså svininfluensan, om man inte är i riskzonen så det är ju inte alls farligt. Alltså snälla, jag hade ju 40 grader feber, ont i kroppen, frossa, liksom sån här att man frös, var varm, kunde inte sova, kunde inte, alltså sånt där. Det var ju sjukt jobbigt, men det blev ju mycket bättre. Och svininfluensan, bara för att det heter, alltså jag tyckte att jag hade en influensa, för det var ju som en influensa. Men de som är i riskzonen, det kan vi kalla för svininfluensa, för det låter ju liksom. Så alltid när folk bara, jag har haft svininfluensa, man bara, nej. Visst, läkarna trodde ju att jag hade det, men alltså det trodde jag på, för att jag gick i skolan. Och visst, jag var sjuk i typ 3 veckor, men oj, jag har skjutit inte örat. Här, jag ser man, där, aj, det gör ont. Vad kan man mer säga? Mamma och sen skällde ut mig igår också. Alltså det var riktigt töntigt och liksom så sa att jag skulle flytta till pappa som vanligt. Och jag har fått höra flera gånger så det är inte riktigt nytt. Snyggt hår jag aldrig känner jag, men skitsamma, jag ska inte bara sitta och flyga. Nej. Och den här tröjan, det är Alexandras. Den är stor. Den här snygga byxorna. Ser du mitt hår? Det har liksom inte blivit bättre. Men ja. Så konen ska iväg i 1:30 på stan. Och då har jag tänkt att sitta och plugga liksom. Sådär plugga. Nej, den får det så bra. Skriv mitt hår. Panik. Jag har skitsamma, puss.